Ja, riktig. Riktig. Det var. Ja, ja. Pass på att det inte... Kom igen, drit i det. Drit i det. Thank you.
Varför det? När du vinner så har du inte känt där i rätt tid. Vantar jävlar eller? Ja, ja, jag är dropp. Inte rör någon. We would like to follow all the cables, which is from here, yeah, all the cables until the gearbox. So here you can see that one going down there in the hole. Down there. So you are under a little bit, so yeah, a bit under. Yeah.